Nu kommer vi alldeles strax kicka igång ett panelsamtal där vi har representanter från tre olika bolag inom industrin som kommer att prata om just de här frågorna. Hur löser vi employer branding? Hur löser vi kompetensförsörjning framåt? Och till min hjälp så har jag min kollega Alexandra som jobbar med mig på FSK. Och är ju expert på det här när det gäller rekrytering och employer branding. Ja, men visst. Och äntligen får vi chansen att prata lite mer om employer branding. Ja. Vi har ju pratat om kompetensbrist så himla länge. Men nu är det dags att prata om en av lösningarna. Hur blir vi egentligen en attraktiv arbetsgivare? Mm. Och det här är så viktigt för att... Det är viktigt för att vi behöver ju dels attrahera nya människor in på bolaget och vi behöver också kunna behålla dem som vi har hos oss. Yes. Då ska vi se om vi ska ta och välkomna fram våran panel här också. Så jag vill jättegärna att ni hjälper mig med en varm applåd för Liv Hultén, HR-chef på GLS Industries. Och sen har vi Linda Fransson som är vd för Gnosjö Automatsvarvning. En applåd där med. Och sen har vi Gabriella Nilsson som är HR-ansvarig på Lesjöfors. Ska du ta och sätta dig ner? Slå er ner i skolan här. Nu ska vi få prata lite med er och det här har vi längtat efter kan jag säga, jag och Alexandra, sen mässan började. För det här är ju så både spännande och viktigt. Ja. Men vi vill jättegärna att ni bara börjar berätta lite mer om vilka är ni, vad gör ni på de bolagen ni representerar. Och sen vill vi också veta hur många anställda ni är. Vill du börja, Liv? Absolut. Liv Hultén heter jag. Jobbar då som HR-chef på GLS Industries. Och vi har två enheter, en i Ljungby och en i Gnosjö. Jobbar med plåtbearbetning och vi är 160 anställda totalt och ungefär lika många på varje bolag, så 80 på varje enhet. Av våra anställda kan man också säga att ungefär 80% är kollektiva medarbetare och resterande 20 då tjänstemän. Kul! Och sen har vi Linda. Linda Fransson heter jag, Gnosjö Automatsvarvning, 65 medarbetare, jag är vd och delägare. Och vi jobbar med skärande bearbetning, exporterar ungefär 60% av det vi gör över hela världen. Mm. Finns bara i Gnosjö. Mm. Spännande. Och sen har vi ett lite större bolag som du representerar, Gabriella. Ja, Gabriella Nilsson, Lesjöfors AB. Vi är en koncern, finns i 22 länder och ungefär 2500 medarbetare. Men 10 bolag i Sverige, eller 10 orter i Sverige ska jag säga. Och du sitter i? Jag sitter i Herrljunga. Ja, yep. Kul. Och som sagt, vi ska börja och prata om ordet employer branding. Ja, employer branding eller arbetsgivarvarumärke som vi också kan kalla det. Men varför är det ett viktigt ämne så som ni ser det? Linda, varför är det viktigt för er? Alltså framtidens arbetskraft, de kommer vara picky. De kommer välja sina arbetsgivare och då måste man vara bra på det man erbjuder. Och då gäller det att få medarbetare att trivas, stanna länge, men också jobba med utveckling så att man vågar också anställa ny kompetens skulle jag säga, som utmanar både företaget och ägarna. Just det. Och ni har ju jobbat väldigt strategiskt under ganska lång tid med employer branding. Kan du inte berätta kort kring det arbetet? Alltså vi valde 2019 att anställa en lärare. Och varför gjorde vi det? Jo, vi var urdåliga på att beställa utbildning. Och vi sa det, ska våra medarbetare stanna länge så vill det till att vi också bygger kompetensen för den utmaningen vi står för hela tiden. Och då tänker jag att vill du stanna så kommer det ju, alltså Gnosjö, var ligger det? Vet ni var det ligger? Ja, en del. Ja. Många vet inte var Gnosjö ligger. Nej, även om det är en stor plats med många små företag så är det ju utmaningen att få kompetensen att komma och stanna. Mm. Och jag vill utmana mina medarbetare att ge en arbetsplats som gör det att om du har 5 mil så ska det inte vara enklare att välja företaget som du har närmst till. Utan jag vill att de ska stanna. Och då erbjuder vi hundgård. Vi har massa erbjudanden som arbetsgivare. Hundgården låter ju lite speciellt. Men jag som
arbetsgivare har hunden med mig på jobbet och det vill mina medarbetare också. Mm. Och därför löser vi det, för de som har 5 mil till jobbet kan ta med sig hunden, ha den och sen jobba precis som vanligt, men behöver inte åka hem på lunchen. Ja, lite svårt och lite lätt att kanske välja en annan arbetsgivare. Ja, spännande. Hundgård. Liv, har ni något liknande hos er? Eller hur jobbar ni med employer branding? Ja, nej, men vi har ingen hundgård. Nej. Fast vi har faktiskt de som har med sig hundarna ändå. Så att det brukar vara okej. Ja, men jag skulle säga att employer branding och att jobba med arbetsgivarvarumärket är en fråga som tar väldigt stor plats hos oss. Mm. Jag tänker att bolag, eller nästan alla bolag, gör ju detta och har ju liksom bra saker som man gör. Men det kanske inte alla som har paketerat det. Men hos oss är det en fråga som tar stor plats i ledningsgruppen, från styrelse och ägare, och någonting som vi fokuserar på. Men vi involverar också våra medarbetare i det. Vi har haft dagar när vi har haft workshops och tagit reda på vad vill våra medarbetare, vad är viktigt för dem. Lite det som du är inne på, Linda, tänker jag. Vi har jobbat mycket med personas för att få reda på liksom vår målgrupp, våra medarbetare. Vad vill de ha? Vad värdesätter de hos en arbetsgivare? Så att, ja, det har mynnat ut i en employer branding strategi som vi går efter. Vi gör mycket aktiviteter utifrån det, och ja, men frågan är väldigt högt uppe på vår agenda. Spännande. När det kommer då till just employer branding, så handlar ju en del om att attrahera och en del handlar ju om att behålla. Har vi någon spaning här på hur vi gör på Lesjöfors för att verkligen behålla och kompetensutveckla in-house? Ja, vi har en utmaning att vi är ganska stora, så det är svårt att ha en och samma linje. Utan vi låter egentligen varje bolag jobba på sitt sätt. Ta del av det stora om man vill, men också få behålla sitt egna unika. Vi har absolut ingen hundgård, men vi har möjlighet att med hund, alltså på kontoret, och många som har, så länge det funkar. Annars så har vi, alltså vi är ett etablerat märke. Vi har funnits i snart faktiskt 350 år. Härligt. Ja. Så vår utmaning är väl också kunna, just som du säger, behålla, alltså vara den bra arbetsgivaren. Och det tycker jag att vi är, för vi har ett väldigt nära ledarskap. Mm. Man är med ute i verkligheten, cheferna, och fångar upp hela tiden vad som önskas, hur man mår och så. Precis. När det kommer då till att ja, men en del i det är ju just att få växa in i bolaget. Vi har varit med på båda, alla tre har pratat kring att just att involvera personalen. Men det här som kommer fram då i olika undersökningar eller vad man nu väljer att göra. Vad tycker personalen egentligen om den här arbetsplatsen? Hur tar vi det vidare, Linda? Jag tänker att vi har ju dels undersökningar som görs helt anonymt. Mm. Men också där vi jobbar med cheferna och coachar, så att vi liksom hela tiden analyserar. Vi har nu gruppsamtal och individsamtal där vi får liksom dela med oss så att vi kan jobba med en tredje person, alltså utanför företaget. Mm. Det tror jag. En sak som uppkom för ett antal år sedan, det var en medarbetare som sa det. Linda, vi har massage var tredje vecka. Jag undrar, kan inte jag få ett samtal med en beteendevetare? Mm. Som istället eller? Nej, också. Som ett alternativ. Ja, just det. Bra där, så jag. Ringde direkt till företagshälsan, hittade en beteendevetare som kom till oss och som är nu. Jag tror vi har 20% av alla medarbetare har gått och fått ett samtal eller fler de sista 5 åren. Mm. Det är ju fantastiskt ur perspektivet av de som redan jobbar hos oss. Men om vi tänker då, employer branding, det är ju någonstans där HR och marknad möts. Och sen ska vi förmedla det utåt också. Hur förmedlar vi det vidare rent marknadsmässigt? Hur jobbar ni där? Men vi var här 2019 på Dreamhack. Det är den bästa möjligheten till att attrahera unga människor, 18-20 år. Och visa upp sig. Vi har byggt ett VR-spel där vi visar hur man kan byta ett verktyg. Väldigt simpel, men tävling. Så att där nailar de det och de säger, va? Är det här industrin? Mm. Från Malmö till Luleå i norr. Liksom. Så jag tror att det gäller att visa sig. Det gäller också att hålla i det och vara genuin i det du gör så att det håller långsiktigt. Mm. Jag tänker på det du säger. Är det här industrin? Alltså industri kan ju ha ett oförtjänt, ibland lite rykte kring vad det är. Hur gör ni liksom för att, som sagt, visa lite mer sidor av industrin? Har ni någon bra taktik där? Ja, men
vi försöker vara med på mässor också, träffa skolungdomar och så, visa upp. Alltså det är en häftig bransch, man tror ju inte det är fjädrar, men det finns ju i allt från människokropp, alltså rymden, medicin, fordon så här. Och det försöker vi hitta forum och visa upp. Vi försöker också visa upp våran personal, våran vardag på LinkedIn. Mm. På ett konto som vi har skapat ganska nyligen. Så alltså för att visa upp att det inte är den här skitindustrin utan att det är mycket teknik och de här delarna. Mm. Jag tänker också när man attraherar nya människor. Och jag tänker att ni står säkert lite inför olika grejer där. Vad som kan vara attraktiva attribut att liksom marknadsföra och jobba med. Jag tänker på det lite mindre företagen i liksom småländska skogarna kan kännas lite familjärt och mysigt. Det stora företaget kan kännas som att här finns det muskler, här finns det liksom möjligheter att göra massa olika. Har ni några speciella så strategier? Vad trycker ni på? Vill du, Liv? Ja, nej men vad trycker vi på? Jag tror att det är lite du är inne på. Att man måste visa det som är äkta och det man står för. Vi pratade lite i montern innan jag och några kollegor om det här ämnet. Och då kom vi in på att man faktiskt kan likna det vid att dejta på en dejtingsida. En snygg profilbild, absolut. Det kan attrahera många. Men stämmer inte den överens med verkligheten så blir det inte så långsiktigt heller. Och ju mer information du liksom delar med dig av, alltså ju mer tydlig du är, vad står bolaget för och vad står vi för och vilka är vi som arbetsgivare, ju mer information man lämnar från början som är sann och riktig, desto större chans är det ju att faktiskt matchningen blir lyckad. Mm. Vi vill ju se just det här inne på dejtingsidan, vi vill se det äkta och vi har kanske alla någon liten skavank någonstans på kroppen som vi kanske inte alltid visar upp på dejtingsidan, men vågar ni visa upp det ur ett marknadsperspektiv? Ja, men det tycker jag. Det kanske inte är det man visar upp i marknadsmaterialet, men definitivt när man träffas för en intervju så känns det otroligt viktigt att vara tydlig med vilka utmaningar man står inför och även det som man kanske inte, ja, men som man är medveten om att man behöver förbättra. Mm. För det kommer märkas väldigt snabbt annars ändå. Så det, jag tror att ärlighet är absolut väldigt viktigt. Ni låter bli att sminka grisen helt enkelt. Ja, ja men en bra strategi. Låter bra. Hade ni någonting där, jag tänker Lesjöfors, utifrån att ni är de stora? Är det någonting som ni ser attraherar många? Alltså vi, ja men det tror jag. Alltså man blir ett märke man känner igen. Alltså så, med ett tryggt märke. Men vi är också väldigt måna om att behålla de lokala. Alltså jobbar det lilla bolaget med den stora koncernens möjligheter. Mm. Så. Jag tänker att, precis som du nämnde förut lite Linda, att många av de här industrierna, många av de bolagen som sitter här ute idag, de ligger ju inte i tätorterna. De ligger liksom lite utanför och i småorterna och så vidare. Och där, hur gör man för att attrahera personal att, precis som du säger, flytta till Gnosjö eller stanna i Gnosjö eller pendla till Gnosjö exempelvis? Hundgården var ett exempel. Har ni några andra exempel på hur man attraherar? Jag tänker att vi måste börja bli stolta över vad vi gör. Vi måste visa upp våra verksamheter och verkligen dela. Vi började 2018 med GLS bland annat att bjuda in till industrinatten så alla årskurs 8 i Gnosjö faktiskt ska besöka en industri. Mm. För hur många 15-åringar eller 14 har varit ute på en fabrik idag? Det är ju det som är frågan. Och vad visar vi upp? Så idag så ser vi faktiskt genomslaget att industriprogrammet i Gnosjö växer. Vi hade 18 behöriga sökande på 12 platser. Jag säger wow. Mm. Det här måste vi jobba vidare med så att vi får ännu fler sökande. I Gnosjö är vi 60% som jobbar inom industrin. Ja. Tror tjuven vi ska vara värst eller bäst i Gnosjö. Ja. Så att, jag tror att det handlar om att erbjuda bra arbetsuppgifter, en trygg arbetsplats, men där du också tittar framåt, där alla medarbetare kan vara med. Mm. Man ser ju i många undersökningar så att värderingar, precis som du säger, det här med en trygg och en bra arbetsplats, det väger ju tungt för många kandidater idag när man ska välja sin arbetsplats. Hur märker ni av det och vad efterfrågar man i de mjukare värdena hos er när man söker? Säger du, Gabriella? Alltså, vi har många medarbetare som har varit alltså många år, långa anställningar, enormt mycket kunskap. Och jag tänker, komma ny och veta att jag landar in i en miljö där som man har så mycket kunskap att falla tillbaka på. Man får tid på sig att lära upp sig. Man behöver inte vara självgående med en gång, utan jag har en trygghet runt omkring mig. Tänker jag mycket värt. Och vi försöker också ha en bra introduktion.
utifrån var och ens förutsättningar. Mm. Så att man får landa in snyggt. Försöker också vara en arbetsgivare som verkligen där du kan kombinera privatliv och arbetsliv. Vi har flextid till exempel för produktionen. Det är inte jättevanligt så tror jag att man har. Just för att vara den här, alltså, man ska kunna jobba hos oss oavsett privatliv. När vi träffar den lite yngre målgruppen, den lite, en lite annan generation än den som är kanske i 40-årsåldern plus, så lyfts alltid i princip fram att värderingar kopplat mot hållbarhet, mot jämställdhet och andra liknande faktorer upp som superhögt upp på listan. Är det någonting ni har märkt av på GLS? Ja, men det är det absolut. Vi har ett långtgående arbete med hållbarhet och har paketerat detta i ett namn som vi kallar för GLS Green Vision, där vi gör otroligt mycket olika aktiviteter inom hållbarhet. Och det är någonting som vi verkligen vill lyfta fram till, alltså i vår employer branding, och vi vet ju om att den nya generationen tar den här frågan på väldigt stort allvar, och vi är väldigt stolta över det arbetet vi gör, och ja, det känns kul att vi verkligen kan stå för att vi är i framkant. Mm. Och att jag tror att medarbetarna känner av det, för det är både på hög nivå men också liksom i det lilla dagliga. Vad kan det lilla dagliga vara? Det kan vara allt ifrån att vi erbjuder förmånscyklar, el då, för att man lättare ska kunna ta sig till arbetet eller kunna samåka i samåkningsgrupper, till att vi faktiskt sopsorterar noggrant i matsalen. Men vi har fått in tänket. Det var någon som bad min kollega om ett visitkort tidigare, och han bara nej, så jobbar inte vi, utan nu är det digitalt som gäller. Så att allt ifrån det lilla till det stora. Ja. Mm. Vad är er take på det, Linda? Jag tänker liksom hållbarhet, vi lever i det. Mm. Det här är ingen nyhet. 2010 hade vi en utredning från Linköpings universitet där de grottade. Och ni pratar så mycket hållbarhet, säger de, men vi ser inte det inom marknadsföring. Det är framtiden. Mm. Det var 2010. Mm. Och jag tänker att de hade helt rätt då. Så vad är nästa steg? Mm. Och hela tiden våga vara i framkant. Jobba med det som ditt bolag brinner för och utvecklas. Mm. Då kommer du komma hela vägen. Men sen är det, man måste också våga prova. Vi har idag 30% som är födda utanför Norden. Vi har 40% kvinnor. Det är inte jättemånga inom industrin som kan säga det. Och det tänker jag, hallå, två kön. Vi borde kunna vara 50. Men det syns inte i skolorna, det syns inte på industriprogrammen. Här måste vi fortsätta att vara riktigt aktiva. Mm. Så att det blir valbart för oavsett vem du är. Vi sitter ju här nu, tre stycken som representerar tre väldigt fina bolag, och ni har ju chansen här, inte bara inför de som sitter här utan också de som tittar in där, att verkligen lyfta fram de här delarna som ni är riktigt stolta över utifrån ett arbetsgivarperspektiv. Vad är ni riktigt stolta över att företräda? Vad tycker de som jobbar hos er? Varför jobbar man hos er? Finns det någon sån liksom, det här är kärnan hos oss? Alltså när jag började, jag är ganska ny i Lesjöfors, jag började i våras, och alltså jag kom in och kände direkt, alltså det fanns en genuin stolthet över produkten. Alltså alltså det är ett hantverk, det går inte att slarva igenom. Jag hade en naiv bild av fjädrar, alltså en penna. Alltså det är inte så, alltså det finns så mycket mer, och det är kvalitet ut i fingerspetsarna, alltså den här stoltheten och mångåriga kunskapen, som jag sa, alltså jättemycket erfarenhet de sitter på. Alltså det var jättehärligt att komma in i. Stoltheten och det kvalitativa, det är någonting det kvalitativa, ja, men det tycker jag, ja. Man är stolt över sina, och man gör bra produkter, och man, alltså mot kund, alltså kund ska vara trygg med oss som leverantör, och det är ett mantra. Varför väljer man att jobba och stanna hos er liv på GLS? Ja, men jag tycker att det som kännetecknar oss som bolag, det är ju ett privatägt bolag som ger otroligt många möjligheter. Väldigt entreprenöriellt, alltså det satsas mycket investeringar, alltid någonting som händer. Och väldigt, väldigt goda, sunda värderingar. Jag brukar säga att jag hade inte velat jobba som HR-chef på vilket bolag som helst, utan det krävs ju att, det liksom, att man vill bygga en långsiktighet och har, ja, men att värderingarna är goda och sunda. Och det tycker jag absolut att GLS står för. Mm. Och Linda? Men jag är stolt över mina medarbetare. Att de är med och är så engagerade. Det är häftigt. Jag har två medarbetare som varit över 40 år, och de har inte fyllt 60 än. Det är
coolt. Det är ett gott betyg. Ja, ja, verkligen. Och det i sig kan ju vara ett employee branding liksom perspektiv. Tar ni hand om det? Trycker ni på det utåt? Liksom? Ja, men jag tänker att det är helheten. Jag har en medarbetare som sa det för ett tag sedan att jag har inte varit där så länge. Nej, jag tänker ju det ändå. Något år kanske. Som du, ett halvår eller ett år. Nej, jag har bara varit där i 17. Och jag bara, nej, nu slutar vi prata. Men alltså, jag är stolt över att man faktiskt vill stanna kvar, kan utvecklas också, få in nya medarbetare och växa tillsammans. Ser ni några kommande utmaningar när det gäller morgondagens arbetsmarknad i just tillväxtindustrin? Liksom? Tillverkningsindustrin? Linda, vad vill du? Ja, jag är rädd att våra kunder inte väljer hållbart. Ah, okay. Det är min liksom take på det. Väljer de det så kommer de välja Sverige och då kommer de Gnosjö tomatsvärning vara en spelare. Men det är bara den taken. Kommer de välja hållbart eller inte? Men om vi kopplar det till just arbetsgivarvarumärket och employer branding, ser du någon utmaning i det? Nej, men det är ju hela tiden vara på tårna och vilja ta hand om dina medarbetare så att de faktiskt utvecklas och stannar. Och det är ju när det kommer hända saker. 2020 var det närmsta. Ja, det hände saker och vi anställde Elvira, vår lärare, 2019, behöll henne, körde 2000 utbildningstimmar, hade en vecka korttidsarbete för att bara, vad händer om det blir likadant till hösten? Att använda dina pengar i bolaget som du tjänar när det också går dåligt för att bygga kompetensen, långsiktigheten. Och det är jag har en sån här dröm att balansrapporten ska inkludera medarbetarnas, det vi investerar i dem. Mm. Inte bara hårda saker, inte bara fastigheter och maskiner, utan människornas kompetens. Mm. Och det är ju just det här employer branding handlar om, att det är människan som är först. Maskinerna, de gör sitt, men vi behöver människor som också styr dem och att faktiskt ha det mänskliga i bolagen. Slutligen tänker jag, ni sitter alla på superbra tips, vet jag. Om ni har ett sånt här pro-tip att ge när det kommer till employer branding, till morgondagens arbetsmarknad, till att kanske marknadsföra oss på något sådant specifikt sätt eller vad vi nu än gör. Vad vill vi skicka med? Nej, men jag skulle skicka med personas, alltså att jobba målgruppsinriktat. Ja. Att verkligen tänka på, inte vad jag vill eller vad någon annan vill, utan tänka på vilka är mina medarbetare, vad vill de, vad är viktigt för dem och hur kan vi göra oss attraktiva för just dem. För börjar man tänka mer specifikt på det, så då sätter man sig på andra sidan skrivbordet och det blir en bättre take. Ja. Linda, vad har du för inspel där? Kort. Visa upp industrin, ja. Vara en arbetsgivare och vara stolt över den. Och Gabriella? Ja, nej, men jag håller med båda. Det är så. Lyssna, alltså örat mot marken och lyssna in. Vad önskar man? Inte vad vi tror, utan faktiskt lyssna in. Absolut. Så vi ska sluta gissa och ta reda på fakta helt enkelt. Det är det vi säger. Ja. Härligt. Super roligt att ha er med i panelen och prata lite mer med er. Ni finns ju representerade här ute, alla tre. Yep. Så att, vill man veta mer så kan man komma förbi era montrar, eller hur? Absolut. Välkomna. Ja. Tack så jättemycket för att ni var med och lyssnade på panelsamtalet. Då så kommer vi alldeles snart här klockan 14 ha nästa punkt. Så då är ni varmt välkomna tillbaka.